välkomna tillbaka till en ny video med mig. Idag sitter jag, ja, kan ni gissa vart jag sitter? Jo, jag sitter i Johannas före detta hus. Och jag kan säga så här, det finns ingen värme här nere. Det är typ varmare utomhus. Ni har säkert redan sett titeln och vet att detta är en hall. Jag har köpt så mycket grejer, sjukt mycket kläder. Det mesta är från Fashionova, typ allting är från Fashionova. Förutom två grejer som är ifrån Hunkemöller. Och ingenting av detta är sponsrat, utan detta är saker jag köpt för mina egna pengar. Och jag tänker att vi kan börja med Hunkemöller då, som det är två grejer. Detta är ett set med BH-trosa. BH:n ser ut så här. Alltså, ser ni eller? What? Den är så fin! Som ni ser så är den röd. Och det är läder. Så det är läder, det är lite pushat i, vilket är dumt, jag vet. Jag får inte ha alla fina tuttar. Men jag ska inte använda den här BH:n än. Utan jag får hänga i garderoben. Och så får jag använda den sen om kanske ett halvår. Sen har den spets här vid. Och band ner till, som ni ser, och en dragkedja. Så man knäpper den alltså här fram med dragkedjan. Och jag kanske även ska tillägga detta nu igen då, att jag sitter här utan min stöd-BH. För att det kommer vara så nu, i sociala medier jobbar jag igenom. Där jag älskar att byta outfits. Jag tycker inte det är kul att lägga ut alltså flera videos med samma outfit i rad eller bilder. Och jag vill gärna kunna ta nya fina bilder. Och det blir svårt om jag har en sport-BH. För att jag har nämligen typ tre tröjor som jag kan ha över sport-BH. Annars är ju typ alla andra alltså konstiga. Så man ser sport-BH igenom och det ser inte bra ut. Så att när jag filmar eller fotar, då kommer jag ha av med min stöd-BH en kort stund. Som jag sagt förut, så att ni vet det. Den här är BH då. Och även där bak så är den i läder och har några band med gulddetaljer. Så himla fin. Och trosorna ser ut så här. Så det är också så här band, två band vid sidorna. Och så är det läder och spets och en dragkedja. Nu kommer jag inte heller ihåg priserna exakt på detta. Men jag har för mig att BH:n kostade typ 379 kronor och trosorna typ 179 kronor. Okej, nu är resten då från Fashionova. Jag har en jättestor kartong här med hur mycket grejer som helst. Skor också. Okej. Och det första från Fashionova är faktiskt den här jag har på mig. Ta med den här. Oh fuck, vad kallt. Det är den här. Det är typ en sport-BH. Väldigt fin sport-BH. Som är lite så här nude, grå, beige. Vänta. Mamma har alltså precis filmat en tant på gymmet som springer på en springmaskin och skickat detta till mig och Johanna. What? Oh my god, jag önskar jag kunde visa. Ja, jag har en rolig mamma. Så den här toppen kostar 12,99 dollar. Ungefär 100 kronor. Jättebra pris. Och till den här fanns det även ett par byxor, så de klickade jag också hem. Och de ser ut så här. Så det är samma färg. Och sen, de är lite så här kortare. Och har, ja, så här ner till i benen. Högmidjade. Sitter supersnyggt på. Jättesköna. Och de kostade 14,99 dollar. Nästa plagg är tyvärr inte lika roligt. Men det är fint. Eller det var fint. Det är en vit body med så spets. Så himla fin. Men tyvärr har bandet här gått sönder. Jag kan ändå lägga in en bild på hur den sitter på. Så ser ni att det ska vara två vita band som går så. Men det ena har då gått sönder. Så det, ja. Det var lite tyvärr sådär synd. Den kostade 19,99 dollar. Vi går vidare till ett par jeans. Detta är på blåa, slitna, typ såhär boyfriend jeans. De är så här, de ska vara lite större. Dock så satt de ganska tight på mig ändå upp till. Vilket jag hade velat att de satt lite lösare. Men de sitter ändå väldigt snyggt. Jätte asfräna. Och de kostade 24,99 dollar. Vi går vidare till ett par till byxor. Ett par kostymbyxor. Ett par beige med vit rand på sidan.
fickor bak. Assnygga. Och de kostade $24.99. Sen har vi en lång kappa. En jättelång. Den här är svår att visa, men jag ska lägga in en bild på. Men en lång svart kappa. Jättesnygg. Och så till våren och även till sommaren, typ när det är lite kallare. Och den kostade $36.99. Nästa plagg är en jumpsuit. Som också är så här beige. Så här väldigt urringad fram till. Så har den lite knyte. Och så har den ganska vida ben. Väldigt, väldigt snygg. Dock lite långa. Men det är bara att sy upp så blir den helt perfekt. Den kostade $34.99. Nästa plagg är en klänning. En blå klänning. Jag ska se vilket håll jag ska på. Så. Urringad. Blå. Tight. Med typ så här snörning i ryggen. Jag lägger in hur den ser ut på. Väldigt, väldigt snygg. Och jag har inga plagg i den här blåa färgen. Och jag tycker den är så fin. Alltså den är så här. Den är så fin bara. Jag vet inte. Den är jättefin. Åh, gud. Och den kostade $20.99. Eller nej, $29.99. Nästa plagg är ett vitt, litet såhär kroppat linne. Med såhär smala band. Så snyggt. Det är så enkelt men väldigt, väldigt snyggt. Och det här linnet kostade $12.99. Sen nästa plagg är en röd spetsbody. Jag kommer lägga in en bild från hemsidan här för att jag vill inte visa den här på för den är väldigt genomskinlig. Men väldigt, väldigt snygg. Dock hade jag hoppats på att den här hade kommit fram till alla hjärtans dag. Men det gjorde den inte. Så jag fick gå till Hunkemöller och köpa typ en likadan. Det kan jag också lägga till att jag då köpte den här bodyn på Hunkemöller. Men den är inte här just nu. Och bodyn kostade förresten $19.99. Nästa plagg, också rött, är den här. Också en crop top. Bandeau crop top. Väldigt, väldigt söt, enkel, jättefin till sommaren. Den kostade $9.99. Nästa plagg, så fint, är den här. Det är en svart body som har spets så här. Jag lägger in en bild från hemsidan för att jag tyckte inte att den här var så fin på mig. Jag trodde den hade varit fin om den hade suttit tajtare. Men jag tog i en storlek större nu. Men jag kan säga att jag hade nog kunnat ta typ två storlekar mindre. Fin, vi får se om jag kanske växer i den. Annars kommer jag sälja den här. Och den kostade $24.99. Okej, nu har vi inte mycket grejer kvar. Jag har en bikini att visa och sen har jag tre par skor. Men vi tar bikinin här. Och shit, vad fin den här är. Den här kommer jag också lägga in bild på från hemsidan. Hur den ser ut på. Så här ser den ut. Det är en vit bikini med typ alltså läderspännen. Så här med guld. Ah, den är så fin. Shit. Underdelen ser ut så här. Den har sån här spännen. Nej, den är helt fantastiskt fin. Det är nog den snyggaste bikini jag äger, kan jag säga. Och den kostar $39.99. Okej, nu har vi tre par skor kvar. Vi börjar med dessa. Ta-da! Det är på så här neongulgröna klackar. Jag älskar klackar med tjock klack. För jag kan inte gå i tunn klack. Jag börjar bli bättre. Men jag tycker det är... Alltså de här går jag i som vanliga skor. Men det blir så smala klackar. Jag klarar inte av det. Så himla snygga. För som du vet så har jag en typ body i den här färgen. Som jag tänkte skulle vara sjukt snygg till de här skorna. Och de kostade $32.99. Nästa par skor ser ut så här. Det är ett par svarta. Också tjock klack. Med, kolla, spännet. Där, åh, sånt här. Jag vet inte, jag tycker de var coola. Och så är de blåa som klänningen. Därför köpte jag de här, för jag tänkte att de skulle vara fina till den blå klänningen. De här är asfräna, jag älskar dem. Och jag vill att jag har och jag vill att det ska bli sommar nu. De här kostade $34.99. Nu till de sista skorna. De här var också till Alla hjärtans dag. Men de hann ju inte riktigt komma. De kom typ så här två dagar efter. Så här ser de ut. De har då en väldigt hög, tunn klack.
Men de har också lite tjockare här vid. Men alltså de här är så fantastiskt fina. De är då röda och står med vit, eller sådana här vita band med svart text. Love på dem. Alltså de är så fantastiskt fina. Mm, shit. Jag vill bara använda dem nu. Men så, de, och de kostade 29,99 dollar. Så, det var då allting för den här halen. Hoppas att ni tycker om den. I så fall får ni lämna en like. Men ja, ni får ha det så jättebra så länge, så hörs vi i nästa video. Hej då! Jag slog mig själv.